Wow, nu ska du se hur mycket det är. Det här var ju kul. Säg inte att det bara är två. Kom igen. Minst. Nej. Jag tänker hugga ut det helt så att jag är säker på att det inte hinner kan trilla ner någon lava eller något. Sådär. Och jag har ingen fortune pickaxe eller en sån här rikedom. Så ja, vi hugger det så här. Perfekt. Nu är jag rädd om de diamanterna, så kommer jag lägga dem direkt i kistan. Typ den här. Trevligt. En, två, där då. Inte varje minut kan man hitta så mycket. Eller diamant överhuvudtaget. Två. Trevligt. Redstone. Det var visst på den här sidan. Okej. Ja. Den här har jag utforskat till ett guld. Oh. Säkra lite här. Säkra området. Ska vi se här. Ta lite redstone. Och sen så ska vi se. Det har ju inte det. Åh, vad den här lavan det var. Holy moly, nu är det grejer. Och jag kommer inte att ha. Okej, nu gör vi så här. Gräver ner oss. Ja. Det gick ju lysande. Nu tar vi den där istället. Nu ska vi käka lite. Det var nära ett skott till på det skelettet, säger jag död. Oj, vad nära lavan det var med. Usch. Är det här för... Det är det här för, ja. Vad säger jag? Det är därför jag inte vill gå utan monster på. Vad är ni? Ja. Du. Din lilla. Ner dig. Jag landar guldet så ska jag återvända till min säkra gång. Istället för att gå och ha här inte facklarna där. Det är så. Nu sticker vi här så. Jag ska landa guldet också och sen.
Uff. Ja. Ja, nu sticker vi. Varifrån kom jag? Jag såg Redstone. Nu har inte jag riktigt tänkt med. Alltså det är mycket mer värdefullt typ att utforska såna här gångar, men de är mycket farligare. Det var här alltså, okej. Okay. Nu ska se om vi hittar något jättevärdefullt. Nu annars så sticker vi härifrån. Det ska inte värdefullt. Vi sticker. Och det var inte den här vägen. Här var det. Ja. Ja men.
här. Ja, skit. Vad vill ni göra? Det där kan vara.